Nu Jesper, vill du på vår andra gäst? Ja. Rorda. Ja, men då svaret, ja, Rosta. Men det var nämligen någon som sa att det var Rorda, alltså att man uttalade j som ett r. Men det var tant. Rorda. Nej, men det finns jättemånga uttal på mitt namn. Rosta Sekusas. Ja. Och har regisserat Young Royals. Ja. Du, apropå sommar, jag lyssnade på ditt sommar förra sommaren. Jag minns att det stannade kvar i mig. Varför det? Men det var fint. Vad fint, ja. Vad var det som var fint? Det var väl genuint och sårbart. Och jag minns att du sa att du inte visste om det hade varit värt det. Vad tänker du om det då? Jag vet inte, det får man väl se när man ligger på sin dödsbädd. Ja, du tänker att det är då vi får facit om det var värt det. Ja. Det vanliga på dödsbädden är ju inte att folk säger jag skulle ha jobbat mer. Nej. Utan ofta är det ju jag borde ha hängt mer med folk. Fast man kanske är rädd för att man kanske ångrar att man har missat möjligheter. Ja, det tror jag är väldigt vanligt. Vad är du mest rädd för att ångra på dödsbädden? Ja, det är väl det tror jag. Att inte ha tagit liksom, tillfället i akt när man liksom hade det framför sig typ. Du slog ändå igenom tidigt, om man säga. Som musiker i alla fall. Tidigare än dig i alla fall. Ja, men jag är en late bloomer. I The Foe. Och sen, varför bytte ni namn till Foe and O? Alltså vi bytte ju namn en gång innan det också. Ja, vet ni från början då? Först The Foe. Och sen så bytte vi till The Foe Conspiracy på grund av massa legal stuff. Finns det något annat band som heter The Foe? Ja, det är därför. Så vi var tvungna att byta till The Foe Conspiracy för att vara lite mer unikt typ. Ja. Och sen så bytte vi till Foe and O på slutet för att en medlem hoppade av. Så då var vi bara 3 stycken och då så hände det att vi bytte igen. Jag trodde ni var en duo nämligen, att det var du och Felix Sandman var själva, det var inte så alltså. Nej. Men hörni. Vänta, förlåt, men är det era initialer? Ja. Jaha. Våra initialer. Ja, Felix, Oscar, Omar, Oscar. Är det så det var The Foe? Ja. The Foe, F-O-O-O. Ni har gjort en serie tillsammans, kan man säga, med hjälp av lite andra människor. Som verkar ha blivit väldigt populär. Har ni sett den? Young Royals. Ja, jag har sett. Jag kollade på den igår. Ja. Så det känns faktiskt lite konstigt att se dig här. Hur fick ni era respektive gig i den här produktionen? Jag pitchade in någon slags vision. Det fanns ju redan en idé när jag kom in i projektet. Så då snackade jag med produktionsbolaget och huvudförfattaren Lisa Ambjörn och med Netflix och presenterade hur jag skulle vilja göra det här. Och så fick jag jobbet. Wow. Var det du som pitchade? Hade du något finger med i casting-tänket eller? Ja, jag har ju varit med och castat hela serien. Och vad heter det? Men alltså Omars karaktär höll vi på med ett tag och du fick ju komma in massa gånger. Nu blev vi lite irriterad. Men det var så roligt för att det kom liksom från olika håll. Jag hade sett dig på Instagram. Jag visste ju inte, jag var inte rätt målgrupp tror jag för ert band, så jag hade inte så stor koll, men sen så såg jag dig på Instagram och då hade kommit med dig som förslag. Alltså det kom från olika håll. Och jag hade typ redan mejl, för jag själv mejlade ju castingregissören. Och så fick jag reda på bara några veckor sedan så pratade jag, Rosta och Lisa, och Lisa hade tydligen pratat med Rosta om mig, och så var det en annan castingregissör som också typ hörde av sig till mig medan jag mejlade dem. Alltså det var ju så här, men förlåt, men har du skådespelat innan? Nej. Varför tänker alla på dig i det här sammanhanget? Det menar att jag bara är nyfiken. Är för att du... Åkte du med på Felix Sandman-tåget? Att han var så duktig i den här största Valt. Kan det vara någon sån? Inte för min del. Alltså jag hade ju inte koll, så jag visste ju inte riktigt om Felix Sandman. Alltså jag fattade ju att han var med i något band när Största Valt. Ja, just det. Men jag hade liksom inte riktigt koll på att ni var samma. Men jag tänker att vi kastade väldigt brett, så vi tog in massa folk som inte bara var skådespelare, vi tog in amatörer, vi tog in musiker, vi tog in allt möjligt folk liksom. Men det blev väldigt tydligt första gången du kastade mot Edvin första gången, eller? När du var med första gången. Ja, precis. Och då var det väldigt tydligt att det fanns ingen riktigt som knäckte er två ihop.
Men det visste ju inte jag då. Utan då så var jag ju livrädd. Och trodde att jag typ skulle gå under. Men hur kändes det när du fick jobbet då? Vad var det för typ av känsla? Alltså det hade gått typ 1,5 månad av typ en gång i veckan komma in och kasta. Jag skojar inte ens. Plus också så här, testa kläder och typ massa saker och tankar så att det hade ju gått hela den här tiden. Så när jag väl fick den, det var ju också efter att vi hade gjort vårt kameratest som vi gjorde tillsammans. Jag och Edvin var liksom de enda skådisarna, och då var vi alla där. Hela liksom produktionen var på slottet, och vi testade att filma liksom som en liten testgrej liksom. Och en vecka efter det, då hade det gått typ en vecka eller en månad någonting, och sen så gick det ytterligare en vecka, och då var jag redan hemma i Göteborg och skulle liksom softa med min familj. Och då så fick jag ju samtalet när jag var på stranden hemma i liksom västkusten. Vilken strand finns det i Göteborg? Halland. Vilken östra eller Tylösand? Utåt mot där borta, neråt. Okay. Men kommer du ihåg att vi träffades här på Ringvägen en gång mitt under castingprocessen? Gud alltså. Och jag tyckte det var så, jag kommer ihåg att jag gick med en kompis. Nej, jag tyckte det var skitstelt. Jag tyckte det var skitkul. Jag såg det som ett sign alltså. Men för jag tänkte säga bara fuck, vi har inte hört av oss till honom än. Och, och så tänkte jag kommer ihåg att jag sa till min kompis, fan, där är han som jag vill ha med, men det är inte färdigt än. Så bara, ska jag låtsas som att jag inte... Alltså jag kommer ihåg att det var en grej för mig att ta in dig och hälsa på dig. Kan inte ni bara för att lite kontext här, berätta för lyssnarna vad serien handlar om? Och eventuellt för Jesper. Varför har du inte sett serien? Men jag har ju sett den, men jag vill att ni berättar. Men Young Royals handlar i alla fall, Jesper, om en svensk prins som tvingas börja på ett internat, och för att han har haft för att han är strulig helt enkelt, och när han börjar där så börjar även en resa i honom själv, och han bland annat träffar Omars karaktär, prins Wilhelm spelas av Edvin Ryding. Är det Yvonne Rydings son? Det vet jag inte, nej. Gud. Alternativt barnbarn. Hon är ju gammal idag. Skitsamma. Nej, men jag tror väl att Edvin har helt vanliga föräldrar, va? Helt vanliga. Kändisar kan också vara vanliga. Men Edvins karaktär Wilhelm träffar i alla fall då Omars karaktär Simon. Och det utvecklas en relation mellan dem som inte är så, okej riktigt om man är en prins. Och det är en olämplig kärleksrelation. Precis, omöjlig kärlek. Omöjlig, olyckligt. Ja. Men blir det bra sen då, eller? Alltså sen så händer det ju liksom mycket annat också, för att vi main-rollerna i Young Royals är 5 stycken. Så att man får ju följa 5 stycken point of views liksom. Bara killar? Nej, två jag har inte kommit så långt i serien. två kvinnliga, och jag, Edvin och Malte. Nikita, vilka namn här. Nikita, Frida, Malte, Edvin och jag är liksom main, och det är våra karaktärer man får följa långsamt men säkert, och sen så går alla igenom massa. Kunde du identifiera dig med din karaktär? Ja, absolut. Det kunde jag. Det lät inte som jättemycket, eller? Jo, absolut. Sen så är vi ju inte lika på alla liksom delar. Vad är det största skillnaden? Men skolmiljön. Så rimligt. Och liksom att så här, det Simon går igenom när det kommer till kompisar och liksom nya umgängen på en skola där det är som det är. När jag gick i skolan så var det dock inte, för att på just Hillerska så får man ju se mycket olika typer av utseenden. Men när jag gick i skolan så fick jag inte det, utan jag var ju typ en av de få som såg ut som jag gör liksom. Så för mig var det typ väldigt mycket just det, att jag kände mig att jag verkligen inte passade in, vilket Simon också känner liksom. Hade ni någon internatkonsult typ? Alltså som har gått på internat själv? Alltså vi gjorde ju research inför, så att då pratar vi och träffar och så researchar liksom. Men vi hade ingen på plats. Men vi hade däremot en person i teamet liksom, i produktionen som hade gått på internat,
som man alltid kunde snabbringa om det var något som man undrade. Men researchen hade vi gjort innan. Just det. Och sen så valde vi, det här är ju ingen, det tycker jag är viktigt att säga också, att det här är ju ingen, jag tycker ofta att man ibland är lite, jag tycker fiktion är fiktion. Och jag tycker att det är viktigt för mig i alla fall att så här, påpeka att vi tar med det som gynnar vårt drama. Och det behöver inte vara, det är inte dokumentärt. Vi har en relation som är olämplig, du och Edvin. Ja. Och så är det någon av er som också dras till någon av tjejerna. Kanske inte. Nej, just det. För det tycker jag man ser ofta i det här klassiskt dilemma typ. Att man väljer the easy way out typ, med tjejen istället. Men då får vi se. Men vad var svårast och jobbigast på inspelning? Eller i processen? Vill du börja? Vi har ju väldigt olika experiences liksom. Ja, alltså jag fattade ju inte så efteråt. Fattar ju jag inte att alla har blivit typ kompisar på riktigt och typ har värsta historia. Jag kommer ihåg på efter sista dagen när jag förstod så här, men hänger ni med? Aha. Och så bara sa jag minns inte om det var till Edvin, det var någon. Jag bara, men kan du berätta allt skvaller? Vad har hänt? För man är så bortkopplad. Men kände att du nästan lite så här, att du också hade velat vara med i gänget typ, eller? Nej, men jag kände, jo det är klart jag ville, men jag kände så här, men gud, det har pågått en parallell verklighet under inspelningen. Självklart, för ni har ju massa annan det finns gruppchattar. Men det som var jobbigast med inspelningen var nog, alltså det var nog, vi jobbade ju också under corona liksom. Det var jobbigt, tycker jag, att liksom hela tiden behöva alla de här reglerna och sånt där. Vad mer? Ja, men det är ju jobbigt att filma. Alltså det är skitkul mellan varsågoda och tack. Men sen så är det ju skitjobbigt. Men vad var svårast för dig då? Gud, vad var jobbigt eller svårast eller jobbigt? Och inte bara kul hela tiden. Nej, alltså okej, jag tror att det jobbigaste var väl det här med coronagrejen och alla regler och sådär. Men det var ju också som sagt väldigt jobbigt att gå upp så tidigt alltså. Ibland var det liksom så jäkla tidiga morgnar och jättelånga dagar som jag aldrig, och det var ju min första gång jag någonsin spelat in film, så att för mig var det lite annorlunda. Och det var ju något som också var väldigt jobbigt ibland, det var ju väntetid liksom. När man bara fick sitta där och typ vänta eller typ så här. Men tröttheten käkar upp dig. Ja, jag fattar. Det är så nice att om man skulle få köra, att man bara kör hela tiden, boom, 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 inte tar en paus, äter sen direkt bara boom, boom, boom. Oh my god, och en annan jättejobbig grej, det var ju kylan också när vi skulle spela in utomhus, och vi hade typ inte värme eller så vi hade tält oftast där de hade så här värmegrejer som blåser varmt in i tältet, men det är fortfarande öppet och det var bara så här varmt, och det var, eller jag menar kallt och blött och mörkt, och det var liksom nej. Men ofta satt det något lyxhus där. Exakt. Men tänker så här, scener då, alltså, så här, var det några scener som var svåra eller liksom utmanande? Ja, på väldigt positivt också. Alltså det var ju jag tänker nu spontant 2 scener som var väldigt utmanande. Och det var ju när vi satt i rodbåten när jag satt där själv och skulle liksom ro typ 3 meter in till bryggan. Och jag klarade typ inte ens av det. Det var så här, jag kunde ramla vilken sekund som helst. Men det är fan mycket att ro alltså. Det är jättesvårt, och det var jättesmala båtar liksom. Så jag fick ju hjälp med en extra båt som var behind camera liksom, som man inte fick på film. Men en båt med en man som typ var halvt utanför båten, som pushade in mig mot liksom bryggan, samtidigt backa ut sin båt. Så att jag skulle få en skjuts in till bryggan och låtsas ro in den liksom. Det var ju jobbigt för att det var ju både skitkallt och jag var kissnödig hela den scenen. Alltså, jag älskar att du ibland så här, jag kommer ihåg det, för du var ju så här jätteskakig. Du bara, tack, och ska vi och du bara, hinner jag inte gå på toa? Hinner jag inte, kan jag bara snabbt? Jag bara, den här actionscenen mellan mig och Malte som vi fick göra utomhus också. Det är när du slår honom. No spoilers, men ja. Det är lite klappar action. Du till Malte? Ja. Malte, är det inte några så här romantiska scener med Edvin? Jo. Hur var det? Nej, men det var roligt liksom. Annorlunda, jag har alltid haft en dröm av att liksom vara med i en film där det liksom ser ut som det gör, att man liksom, ja, men en sån där goals-grej liksom. Jag har ju sett många filmer där så här goals-par har sina goals-liv typ, men det kanske inte går som man ville, men det är ändå så jävla goals typ. Där jag har alltid haft en dröm
Men jag vill också ha det så. Vem har inte känt så när man har sett en film liksom? Men men det var challenging. Vi samarbetade mycket med vår intimitetskoordinator. Vem var var någon känd? Sara Arhusius. Var det jobbigt då eller var det kul? Det blev jobbigare och jobbigare desto mer man behövde ta av sig. Så kan jag säga. Ja. För att då är det mycket mer liksom det liksom blir intimt på ett helt annat sätt, i alla fall för mig. Hur gör man sexscener i film? Eller i serie? Alltså, för jag antar att man inte... Man har inte sex på riktigt. Nej, man har inte sex på riktigt. Nej, men man koreograferar som ett stunt. Alltså, jag och intimitetskoordinatorn går igenom så här, vad jag vill få ut av scenen, hur jag vill, vad är känslan och liksom, vad är det för vision man har för scenen. Och sen så koreograferas det en scen, alltså typ höger hand på vänster axel, Omars överläpp på Edvins underläpp. Liksom, det är väldigt tydligt, inget freebasande liksom. Nej, och om man ska ändra något så måste man ha nya överenskommelser. Att okej, men nu kan vi testa. Fan, jag såg någonting där. Det skulle vara jättefint om din hand kom på hans bröstkorg. Kan vi göra? Då får man göra så om. har man lite no-go-zoner typ så här. No pelvis for me. Nej, men för det undrar, för det finns ju ändå alltså det är ändå, hur gör man när man liksom stoppar ner handen i någons byxor typ? Alltså vad man händer då? Man har ju massa intimitets wardrobe, vad heter det? Alltså underkläder och sånt och skydd. Extra skydd liksom. Precis. Okay. Så det är inte att man känner av någonting där, utan det är liksom... En grej du sa i en intervju med GP för jag vet inte hur många år sedan. Ibland tänker jag att jag kan vara singel resten av livet, bara få stå där på Grammys då, bland världsartisterna. Grammys USA då antar jag att jag menar. Patrik Arve och få jag prioriterar bort så mycket i mitt liv. Jag kan göra nästan vad som helst för det här. Tänker du likadant idag? Det blir ju lite liksom jobbigare med tiden alltså. Och desto äldre man blir, desto jobbigare blir det ju. Hur gammal är du? Jag är 22. Vad är det som blir jobbigare? Nej, men det blir väldigt jobbigt. Jag börjar bli väldigt hemmakär typ, känns som. Jag har väldigt mycket vänner och min mamma och min familj och liksom. Det är ju, när jag var, alltså nu låter jag som att jag är 30 typ. Men när jag var yngre men när jag var liksom 15, då hade jag inga vänner, hade absolut inget kärleksliv. Det enda jag ville det var att turnera och liksom bli the star. Men var du med i The Food då redan? Ja, jävla från 14-årsålder. Var det någon slags revansch? Drivkraft? Eller hade du vänner innan? Ja, men också. Jag hade ju vänner, men långsamt men säkert försvann alla. Och sen till slut så var det som att jag bara umgicks med bandet, för att det var det enda jag gjorde. Vi jobbade så intensivt och så att jag hängde ju aldrig med riktiga vänner liksom. Så att då var det så lätt för mig att säga så här: hej då Åsa, hej då Göteborg, hej då allt. Jag vill bara härifrån. Men nu så är det en helt annan grej liksom. Nu har man ju vänner, och nu har man ju ännu mer vänner efter kanske någon kärlek. Ja, men ett kärleksliv har man ju. Datingliv. Sen men har du någon kärlek som lite utöver det andra så att säga? Vad menar du? Någon speciell? Ja, men kanske. Men det är absolut inget det är spännande. Obviously så dejtar jag ju. Liksom, nu är jag ju 22, jag dejtar, ja. Så det är ju kul liksom. Sen, vilket politikersvar. ja, men mer än så ska jag inte ge. Ja, okej. Men det är någon som är lite i alla fall extra. Ja, men jag dejtar liksom. Sen så har du Tinder? Nej. Har du provat Tinder? Det kändes väldigt så här, nej. Jag har haft Tinder, provat det, men det har aldrig blivit någonting. Om tanter inte ens litar på att Rickard Olsson är Rickard Olsson på Tinder, hur ska det låta för dem? Alltså nej, så det är verkligen inte min grej alltså. Online-grejer. Men har du testat det här VIP-Tinder då? Alltså jag har det på min lur, men jag vet inte om jag har det kontot. Hur gör du då? Är det liksom... Jag vill ju träffa någon i verkligheten. Okej, så typ... Det är det som är min dröm. När man är ute liksom? Ja, på en strand i Grekland eller liksom väldigt specifikt. på någon klubb i Stockholm eller liksom någon gemensam kompis. Ja, men gemensam kompis är ju faktiskt men för att då känns det som att det är så här.
Jag har alltid tänkt på det, för att om man träffar någon i verkligheten och man lär känna någon via någon eller liksom whatever, då blir det liksom den här spänningen. Man vet inte om det är någonting. Men ska vi ses eller ska vi hänga alla tillsammans igen snart? Alltså fattar du? Men online dating, då blir det så jävla straightforward. Det är så här, jag tycker du är snygg, vi går på dejt. Alltså det är ingen spänning i det. Det är så liksom konstigt, sådana dejter är så märkliga när man alltså, det är så här, sitter mitt emot någon som man inte känner alls, men som man ska typ ta reda på om man kan bli kär i. Men, du då, Rosta? Har du någon datingliv eller? Ja, jag har ett datingliv som jag inte pratar om. Ja, men du har ingen speciell... Jo, det har jag. Ja, du har det, okej. Men på ett annat sätt än Omar då, att det är en person bara. Tvåsamhet helt enkelt. Tvåsamhet är min grej. Tror ni på polygami? Jag tror inte att det är naturligt, men jag tror att det är ett val man gör. Och jag tror att man... Men monogami är också, det är ju med en person. Eller vad menar du? Jag vet inte. Jag tror man kan vara med en person åt gången, men flera personer under sin livstid. Det var diplomatiskt svar. Ja, men hela samhället är liksom uppbyggt för monogami. Det är väldigt svårt att... Alltså man blir väldigt ensam, tänker jag, om man inte har... Alltså kanske inte när man är 22, men när man blir äldre sen, om man inte har en partner. Alltså jag menar, för alla, oftast ens vänner och så, ska vi partners och försvinna iväg. Så det skulle bli ett konstigt märkligt liv om man skulle inte... Men man kan säga för Omar att monogami är när man lever bara 2 stycken. När man inte har andra på sidan om, eller liksom, om man dejtar olika. Men det är ju svävande begrepp, får man säga. Det är flytande. Är du provocerad om du lyssnar på en dålig låt? Felix Sandman släpper något. Nej, det blir jag väl inte, för att jag lyssnar väl inte på dålig musik, antar jag. Billy Elliot var en game changer för dig. Det sparkade något i dig. Har du någon sån låt eller skiva som var så här, jag måste fan få uttrycka mig genom musiken också? Snackar vi från början då typ? Då var det ju typ 2012. MJ som fick mig att liksom börja. Alltså Michael Jackson? Ja. Vilken favoritlåt har du med? Oh my god, jag kunde alla hans danser. Vilken är det? Billie Jean. Studerade du hans koreografi? Och jag kollade alla hans videos, jag lärde mig alla koreografier i mitt rum. Och sen så visade jag mamma kom in i mitt rum och så dansade jag koreografin med honom liksom. Så att jag tror att det var typ där det började. Vad sa mamma då? Nej, jag vet inte. Var hon supportive eller var hon sånt? Ja, hon var supportive, men hon visste väl inte. Lägg om. Hon visste inte min potential kanske då. Nej, men vem visste det? Nej, pappa, det där lägger om. Du ska jobba på Volvo här. Nej. Men din mamma dansar väl också? Min mamma dansar ju. Min mamma är danslärare. Så sen när jag började dansa och började gilla MJ, då liksom tog hon med mig på hennes dansklasser och sådär. Så fick jag dansa med henne typ varje torsdag eller vad det var. Fan vad kul. Och då fick jag vänner där som delade samma intresse som mig. Och ja, det var typ så det började liksom. I religiösa på något sätt? Nej. Nej, det skulle jag inte säga. Tror ni på någonting? Nej, men jag tror på typ energier. Jag tror på love attraction lite grann kanske. Och så tror jag på karma lite grann kanske. Så är det love attraction eller law of attraction? Nej, law of attraction. Ja, berätta för de som inte vet vad det betyder. Law of attraction, det är liksom om du vill liksom uppnå någonting eller vill ha någonting, eller liksom, om du vill ha någonting i ditt liv, så ska du liksom attract that genom att tänka på det. Och liksom, desto mer du tänker på det och du tänker positivt och du säger att du liksom ska komma dit eller du ska få det här eller det här jobbet eller whatever, så kommer det till dig liksom, typ. Man jobbar mot ett mål. Ja, men exakt, väldigt. Alltså, min bror säger otroligt mycket sydamerikaner på YouTube nu. Hälsa till dem. De kommer hälsa till dem på engelska. De kommer smälta. Ja, det är gulligt. Det är jättemånga människor från Sydamerika tydligen som kollar på YouTube nu. Är det live på YouTube? Ja, och på sydamerikanska. Spanska. Eller spanska. Hola a todos los Young Royals fans. Estamos aquí, yo Rosta. Estamos felices de que ustedes nos están viendo ahorita. No sabía que estábamos live. Crazy. Pratar du flytande spanska? Är din pappa från något, eller mamma från något land i Sydamerika? Jag och mamma är från Sydamerika. Vad kommer... Venezuela.
Jag föddes där innan jag kom hit. Jaha. Hur känns det med situationen där nu? Känns det jobbigt för dig? Liksom, eller? Nej, för jag befinner mig inte där riktigt. Var det släktingar där kanske? Eller? Ja, det är ju lite jobbigt för att de bor ju där och de måste ju kämpa liksom. För att det är inte så kul där nu. Men, liksom mat för dagen, vad jag förstått för många. Alltså att det... Ja, för många är det ju väldigt jobbigt när det kommer till mat och sådär och medicin och allt sånt där. Men de klarar ju sig än så länge liksom. Men det är ju tråkigt att de är ju kvar liksom. Har du varit tillbaka? Inte på 10 år. För att jag ville tillbaka för typ 5 år sedan när mamma var där. Men mamma sa inte att det var så bra att följa med dit. För att det var inget att se. Och det var ganska deprimerande. Och... Vart vill ni åka när pandemin är över? USA. Ja, men jag skulle vilja åka det är som att säga till... Afrika, du får vara lite mer specifik. Alltså jag vill till Italien. Vad trevligt. Men var i Italien? Vart vill du? Jag vill till Rom. Men jag vill liksom, jag känner för en sån här alltså jag vill gå runt och gå på museum och gå, Vilken delstat? Är det Ohio, Nebraska? Miami och LA vill jag till. Varför? Yep. För att det där jobbet finns för mig. Och det är där jag har varit mest och det är där jag känner. Och så har du collab som du vill liksom, som väntar typ. Ja, drömcollabs absolut. Men det är ingenting som... Vad är drömmen då? Justin Timberlake? Eller Laroy någon lite mer inne liksom. Han Laroy, eller vad heter han som vi lyssnar på? Laroy. Ja, jag hade ju inte bangat på feature med honom liksom. Men Rosalia tycker jag är fet. Men när kan du åka dit då, tror du? Jag har tagit båda vaccin och biljetten bokas. Jag vet inte när. Men har du någon ny musik på gång? Ja, men det har jag ju också. Jag jobbar ju på det väldigt mycket nu. Så att det blir kul. Jag ska sitta inne i studion de kommande 2 veckorna. Varje dag typ. Men du har väl ganska nyss släppt en låt? Ja, både en cover-EP och en singel. Vilken cover var det på vilken låt? Det var ju It Takes a Fool to Remain Sane. Jag sjunger den i Royals. Och sen så Remember med Sina Bosei, som jag också sjunger i Royals. Och sen Symphony med Sara Larsson i en liten EP. Men herregud, inga dåliga artister. På It Takes a Fool to Remain Sane. Det är en fantastisk låt. Alltså det är en otrolig låt. Jag ska gigga med den på Rockbjörnen på söndag. Nice. Det ska bli skitroligt. Var är Rockbjörn?